IFK Norrköping är svenska mästare i fotboll 2015. Det är efter en minst sagt händelserik sista omgång. Redan i den femte minuten visades Malmös Marcus Rosenberg ut efter en tuff duell mot Norrköpings Linus Wahlqvist. Rött kort Malmö! Oj, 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 oj. Är det Rosenberg? Rosenberg såg ut att... Ja, men det är väl en av hans klassiska armbågar. Jag såg faktiskt inte vad som har hänt. Ja, men det har varit stökigt en sekvens innan. Men... Det öppnade ytor för Norrköping och efter en halvtimme kom 1-0-målet. Nu är Norrköping 1-0. Nu har vi 1-0, ja. Har vi 1-0. Oj, oj, oj. Norrköping behövde vinna för att inte lägga ödet i IFK Göteborgs händer. Malmö radade upp målchanser i andra halvlek men fick Frans Brorsson utvisad. Och på tilläggstid, då kom Pekings Arnor Ingvi Traustason fri. Nu kommer Norrköping i ett superläge. Friläge. Och det är 2-0. Det är 3-1 till IFK. Det är samma skillnad i alla fall. Och vi gratulerar IFK Norrköping till SM-guld 2015. Herregud vad glada de är. Det är bästa dagen i mitt fotbollsliv. Det är helt underbart att få fira det med de här grabbarna. Vilket lag alltså. Ni trycker mycket på det här laget. Berätta om det här laget. Ja, så är det ju. Det är 11 stycken som spelar, men jag menar, går man titta på träning så är det kanske vi spelar 15-16 som är 20-ast efteråt för gnäller för att de har bättre kvalitet på träningen. Alltså det är, alla står upp och det är fantastiska spelare som alltid är där och presterar. Och har vi inte den truppen som vi har så hade vi aldrig varit där idag. Ja, det är så otroligt mycket känslor. Jag vet inte var man ska börja ens. Direkt efter matchen var slut så kom ju tårarna börja rinna. Liksom och det bara snurrade i skallen. Liksom glädje och lättnad. Och, ja, det är så magiskt så att det inte är sant. Liksom. Så att, nu har man blivit lite lugnare här efter allt firande och kommit ner i något softare mode. Liksom, men det är liksom, ja, det är helt fantastiskt. Men de där guldtårarna kanske kan komma igen när ni firas på torget hemma i Norrköping framför fansen. Ja, det är inte omöjligt att de kikar fram även då. Så att, ja, det är någonting jag ser fram emot att se de fansen på torget. Det ska bli häftigt. Det blir en lång kväll. En lång natt. Det är lite torg och sen lite käk och med styrelse och sånt. Och sen blir det en lång natt. Det kan bli blött. Eller är du för ung för att få fira ordentligt? Jag är inte för ung.